Oh my god, en kill. Oh my god, 2. Oh my god, 3. Jag tror runt är det bästa man kan göra. Och kör på, aha, okej. Oh! Nice. Oh, jag hitmarkade han. Jag fick en till. Oh, jag fick en nice. Till! Oh my god. Get in the car. Vänta, jag bara healar mig. Har du healar? Har du träffat? Ja, jag tror det. Man, jag snipar 3 pers. What the fuck, man? Han är där nere, ni ser honom. Ska jag snipa han? Jag är han är sista. Han är sista. Jag vill ha stenar, någonting. Jag har hitmarkat. Jag fick han. Nice, Nisse. Oh my god. Alltså, det där är play alltså. Play of the game. Nej, jag kollade inte ens om jag kunde göra med jävla files found någonstans. Men jag verkar inte kunna göra det på vanliga missions. They planted a bomb on our ammo supply. Save the ammo supply. Disarm the bomb. Damn. Nobody's here to escort us. We're retreating. Damn. Now you can be useless, man. Now they can do damage. Wow, now I got you can yeah. have the most combat as like power plant. That's a melee weapon. Dying. Melee weapon either. What the fuck is this? Damn. Everyone to the tank. That's it. We're advancing. Oh yeah. Their tank is pulling back. We've won. We held the enemy. Den enda gången den gör någon nytta, det är om du måste liksom träffa headshot med den för den ska göra nytta. Bara. Ja. Okej. Ska köket.